Hej allihop och välkomna tillbaka till min kanal. I den här videon så tänkte jag nämligen berätta en storytime om någonting sjukt som hände mig angående mitt ex och min bästa vän tillbaka när jag var typ 16. Samtidigt som jag gör det kommer jag sminka mig för att jag ska till skolan sen. Så liksom, I gotta look good, you know. Jag måste bara börja med att ursäkta hur fult det ser ut i bakgrunden. Alltså, wow, det är verkligen så stökigt. Men grejen är att jag bor ju själv, som ni vet. Och då blir det att man stökar till det och slänger kläder överallt. Så ignorera det. Okej, så jag känner att vi bara sätter igång med storyn. Och ja, vi kan ge lite background info som jag alltid gör i mina storytimes. Jag hade haft en pojkvän som jag blev tillsammans med i 2015. Och det här hände då i 2016. Ungefär exakt ett år senare. Efter att vi blev tillsammans. Okej, så några månader innan själva storyn hände. Så fick jag en kompis. Vi kan kalla henne för Ella. Okej, så Ella blev jag vän med genom en gemensam kompis som vi hade. Eller det var hennes bästa vän och det var bara en gemensam vän för mig. Vi kan kalla henne för Ida, fast Ida kommer inte vara med så mycket. Så det är egentligen ingen idé att ge henne ett namn, men ja. Så grejen var att jag var där de bodde, för de bor ungefär, jag kan inte säga exakt vart det ligger, men de bor. Och en gång så var jag där och så frågade vår gemensamma kompis mig om jag ville ta en cigg med dem. Och på den tiden så var jag rökare. Ja, jag vet, okej. Jättedåligt, men jag har i alla fall slutat, så props to me for that. Men ja, som sagt då, så frågade hon om jag ville möta dem på en cigg. Alltså hon och Ella. Och jag hade aldrig träffat Ella förut, jag hade bara hört om henne i skolan. Och hon hade jävligt dåligt rykte, alltså liksom. Alla visste att Ella var en sån där som dejtade den äckligaste killen i skolan. Som var typ, ja, alltså han var jättekonstig. Alltså, nej, hon och hennes kille var liksom known för att ha liksom dåligt rykte. Och var så här, jag vet inte, de skolkade hela tiden, de gjorde massa olagliga grejer. Alltså så här, alla bara tyckte inte om dem liksom. Så jag tänkte bara, okej, nu kommer jag få träffa Ella. Might get killed, I don't know. Jag kommer dit de är och träffar dem. Och jag kommer ihåg att vi sitter och tar en cigg och allt går bra. Alltså, de var jättetrevliga. Ida frågar om jag vill följa med hem till henne. För att hon och Ella skulle hem till henne och bara chilla. Och jag hade ingenting att göra. För att jag tror att jag var där och väntade på min skjuts. Och att inte min, jag hade ingen skjuts hem förrän typ en viss tid. Eller att jag skulle ta bussen och så bestämde mig för att ta en senare buss eller någonting. Så jag följde med hem till Ida. Och det gjorde ju Ella med. Så vi satt hemma hos Ella. Jag kommer ihåg, jag satt på hennes säng och de satt vid hennes sminkbord. Och vi bara satt och pratade. Så det var så här, ni vet, bara helt vanligt, alltså så här, vi kände inte varandra så väl, jag och Ida heller. Alltså jag bara visste vem det var, så hade vi hade liksom ännu mer gemensamma kompisar. Och vi hade liksom träffats genom dem. Ja, jag kände liksom ingen av dem väldigt väl, men det var på tiden, alltså på den här tiden så var jag ju 15, tror jag. Ja, det var precis innan jag fyllde 16, så på den här tiden så var jag väldigt här. Jag var väldigt så här öppen för att lära känna nya människor och sånt. Alltså jag vet inte varför, jag var bara väldigt social under den här perioden i mitt liv. Så ja, det var innan jag blev sårad av folk. Eller ja, det här ledde ju till att jag blev sårad av folk och blev so fucking antisocial. Jag var med dem och allt det där, och grejen var att när jag var där så pratade jag egentligen mest med Ella. Alltså det var hon jag klickade med, det var hon jag liksom så här tyckte var rolig. Och jag vet inte, alltså jag bara tyckte om henne, hon verkade skön liksom. Så jag fick hennes Snapchat och vi började skriva. Och vi klickade väldigt mycket över Snapchat, så vi bestämde oss för att börja umgås i verkligheten. Och det gjorde vi då, för att grejen var att vi går en buss från där jag bor till där hon bor. Det var väldigt så här lättvindigt för oss att träffas. Jag och Ella började umgås en hel del och vi blev bara närmare och närmare kompisar. Och sen i slutet av den här månaden, jag kommer inte ihåg vilken månad det var vi blev vänner, men jag kommer ihåg att vi blev vänner på sommarlovet. Så liksom precis innan jag skulle börja ettan gymnasiet. Och jag gick ju bara ettan 3 månader första gången jag gick gymnasiet. Och sen så jobbade jag ju resten. Och sen så började jag om året efter. Men i alla fall, det visste jag inte då. Jag tänkte ju bara börja gymnasiet liksom. Så jag fick min lägenhet och jag skulle flytta dit i slutet av sommarlovet för att jag skulle börja gymnasiet liksom. Fast hon skulle stanna kvar, för hon var ju 1 år yngre än mig. Så hon hade ju liksom 1 år kvar på högstadiet. Och förresten, vi gick på samma högstadie. Mitt hår är så stökigt. Jag måste bara lämna den ner för att jag får panik av att ta det uppe. För att jag tycker det är så fult. Men ja, i alla fall på mig.
Alltså inte fult på er, alltså oh my god. Ah, jag får hat för allt nu för tiden. Alltså verkligen så här på TikTok i alla fall. Oh my god, jag är så hatad. Så ja, men i alla fall tillbaka till storyn. Herregud, jag pratar bort mig hela tiden. Hon stannade ju kvar, men grejen var ju som jag sa i början, hon skolkade en hel del. För att hon, alltså hon sket i skolan, hon brydde sig inte ett piss. Så typ andra veckan som jag gick i skolan så bestämde hon sig för att komma på besök. Så hon tog bussen hit. Och jag mötte henne vid busshållplatsen, eller vad det nu heter. Alltså den hon gick av, jag mötte henne där. Den här jävla Ella var, alltså hon var inte fattig, men hon hade liksom aldrig pengar. Alltså hon hade verkligen aldrig pengar. Så medan hon var hos mig, jag tror hon sov hos mig i 2 dagar. Jag fick köpa allt till henne, alltså liksom så här, vi gick på Donken och jag köpte mat till henne, jag köpte en frappe till henne. Alltså jag kommer ihåg så väl att jag köpte en frappe till henne, för att jag kommer ihåg att jag störde mig på allt jag gav henne så här efter allt hände. Men i alla fall, bara kom ihåg, jag köpte allt till henne. Jag liksom så här, jag fick till och med betala cig-paket åt henne. Okej, och jag fick inte pengarna tillbaka. Det här var liksom bara saker jag fick betala henne, eller betala för henne, för att jag var en bra vän. Och hon hade ju såklart behov när hon lever, hon skulle ju ha sig. Alltså det var liksom, ja, det var ju så det var bara. Jag köpte mat till henne, jag köpte dricka till henne, jag köpte liksom allt hon ville ha. Så jag var hennes fucking sugar mommy, alltså jag vet inte, det var fucked up. Okej, så just det, jag glömde säga en grej, alltså jag glömmer alltid säga någonting och så blir det så här väldigt confusing, men så här, en vecka innan skolan började så gjorde jag slut med min dåvarande pojkvän, dåvarande, ja. För att, ja, alltså vi så här, herregud, vårat förhållande, jag och mitt ex, vi brukade liksom göra slut för jättedumma grejer och sen bli tillsammans igen och sen göra slut, alltså hela tiden, jag skojar inte. Men alltså, det var väldigt seriöst vårat förhållande och det, jag tror det var det som var grejen, för att vi var för avundsjuka och liksom för galna i varandra. Och då slutade det bara med att vi, så här, det var typ en tävling vem som kunde göra mest med andra personer medan vi gjorde slut. Och så typ så här blev vi jätteledsna båda två, alltså det var, det var inte kul. Vårt förhållande var verkligen så toxic. Men det jag skulle säga var att såklart min pojkvän hade ju mött Ella genom mig. För att liksom, ja, jag träffade ju henne mycket så här innan jag skulle till han. Och liksom hemma hos mig också så var hon och han där samtidigt en gång. Och vi bara umgicks alltså så här medan hon väntade på bussen typ, I guess. Och han skulle sova hos mig eller någonting. Så de hade träffat varandra genom mig. Alltså de visste inte vem varandra var innan det. Och samtidigt som jag gjorde slut med min pojkvän då, så gjorde Ella också slut med sin pojkvän. Så vi var båda två singlar och så var det. Men grejen var att jag visste ju i baktanken att jag och min pojkvän kommer bli tillsammans igen. Eller mitt ex då. Jag visste att vi kommer vara tillsammans igen. Och vi kan kalla mitt ex för, vi kan kalla han för Sebbe, för jag känner ingen Sebbe vad jag vet i alla fall. Eller vad jag kommer ihåg. Så ja. Okej, så tillbaka till där jag var förut med att hon sov hos mig och så. Och skolkade skolan för att vara hos mig här. För att grejen var att jag bor ju i Karlstad nu. Och det var ju här jag hade min lägenhet också. Det är samma lägenhet. Så hon har varit här inne. Ella skulle vara hos mig i 3-4 dagar tror jag. Jag tror jag sa 2 i början av videon, men jag kom på att det var längre. I alla fall då, så första dagen som hon var här, så var det så att mitt ex, för det var han som hade liksom gjort ett misstag senast. Och det var därför vi gjorde slut. Och jag vägrade att prata med honom för att liksom det han gjorde sårade mig jättemycket. Alltså mitt ex hade en kompis som var 18 på den här tiden, alltså vi var ju väldigt unga allihopa så ingen hade körkort. Men han hade en vän som var 18. Så han och hans vän bestämde sig för att åka från där vi bor till hit, alltså till min lägenhet. Och ja, han kom och knackade på dörren och jag tänkte ju liksom inte mer på det. Så han hade inte sagt någonting för att jag blockade han överallt. Så han bara knackade på dörren och jag tänkte inte på att kolla vem det var. Jag bara öppnade för att det var jag och min kompis här inne, så jag tänkte liksom, vem är det? Så jag öppnade dörren och där står han och han bara kommer in i min lägenhet och börjar alltså gråta nästan. Nej då, men alltså han liksom så här, snälla kan jag få en till chans, snälla, snälla, snälla. Och jag liksom stod där och bara, nej alltså jag vill inte, alltså gå härifrån, du har sårat mig, jag vill inte, jag orkar inte mer liksom. Fast jag visste ju hela tiden in my head att vi kommer bli tillsammans igen i framtiden. Det var bara att jag behövde lite tid att komma över det han hade gjort. Så han bara, okej, och sen det slutade ju med att han gick. Och min kompis var förresten här medan allt det här hände. Hon hörde allting, hon såg allting. Ja. Sen, så samma kväll, eller om det var dagen efter, så bestämde jag mig för att bjuda hit en kille. För att jag var sur. Alltså jag var sur på mitt ex. Alltså såhär, när han kom hit och började liksom tjata på mig om att få en andra chans, så liksom det fick mig att tänka på allt han hade gjort mot mig.
Och jag bara, nej alltså jag kommer ta hit en kille. Och alltså jag och min kompis Ella, vi var väldigt så här, hur ska man säga, väldigt öppna med, nej men vi var väldigt öppna med liksom så här sex och sånt, alltså inför varandra. Alltså så här, hon hade haft seriös sex framför mig, så att bjuda hit en kille när hon var här, det liksom skulle inte spela någon roll för mig. Plus att liksom jag tänkte ju inte ens ligga med killen, jag tänkte bara vara med killen, jag låg inte ens med någon. Så ja, jag bjuder hit en kille och han liksom så här kommer, vi ligger i den sängen där bak. Ja, det har hänt mycket i, nej, det var inget. I alla fall, jag bjuder hit killen och han kommer och vi ligger i den här sängen och i den soffan sitter min kompis Ella. Den falska lilla bitchen. Ella bestämmer sig då för att gå ut från min lägenhet för att, jag vet inte, alltså vi låg bara och mös där bak och hon bara gick ut och jag bara, okej, bra. Nej då, men ja, så hon går ut och jag bara okej. Undrar vad hon ska göra, liksom varför går hon ut ur min lägenhet, det är lite konstigt, men ja. Så hon går ut och så här sätter sig i liksom trapporna där utanför och jag tänkte bara okej. Så efter typ 10 min eller någonting så går jag ut och bara, hallå vad gör du? Hon bara, nej men alltså jag tänkte bara om ni ville vara ensamma typ. Och jag bara, jaha okej. Så jag bara, bra att hon inte typ var sur eller någonting, för jag tänkte liksom vad fan, jag hade ju redan frågat henne innan jag bjöd dit killen såklart om det var okej. Och det var i min lägenhet, hon var hemma hos mig, jag kände bara, och hon sa ju ja, så det var liksom ingenting hon kunde bli sur för egentligen. För att hade hon sagt nej till att jag skulle bjuda hit en kille, så hade inte jag gjort det. Så det var liksom ingenting för henne att vara sur för. Men det var hon tydligen. För att dagen efter det här hände så åker hon hem. Alltså gud, jag är jättedålig på såhär dagar och så, vad som hände på vilken dag. För att jag sa ju att hon var 4 dagar, men jag tror faktiskt att det var bara 2 eller 3 dagar. Och jag tror att första dagen kom mitt ex. Nej vänta, nej, de första typ 2 dagarna så hände ingenting som har med mitt ex att göra. Och sen den tredje dagen kom mitt ex och tredje dagen kom också den här killen och så över. Och fjärde dagen åkte hon hem. Nu förstår ni. The time frame, tror jag. I alla fall. Alltså, jag är jätte dålig på att hålla koll på när saker händer och så, men det var ungefär så. Så, hon åker hem och såklart vi har ju kontakt som vanligt. Hon var ju min bästa vän på den här tiden. Men Ellas kompis skriver till mig efter att hon har åkt hem. Och det här var inte Ida förresten. Det här är bara en annan gemensam kompis vi hade som mest var kompis med Ella. Hon skriver till mig och bara, hur fan kunde du lämna Ella där ute i din trappgång så länge? Alltså vad är det för fel på dig typ? Och jag bara, vad pratar du om? Hon gick ut frivilligt. Hon sa ja till att jag kunde ha en kille här. Det är min lägenhet. What the frig? Och hon bara, nej det var inte alls så det hände. Alltså du liksom sparkade ut henne ur din lägenhet. Alltså vad tänker du med? Och jag bara, är du dum i huvudet? Alltså, wow, what the fuck är det där för lögn? Alltså nej. Och ja, det blev värsta så här argumentet över det där. Och jag skrev sen till Ella och bara, varför har du sagt till den här personen? Alltså jag behöver inte ens ge ett namn för hon har ingenting med det här att göra. Eller jo, fan det har hon. Okej, vi ger henne ett namn också. Oh my god, den här storyn är så lång. Wow, jag kanske måste göra den i 2 delar. Vi kan kalla henne för... Alltså jag är så dålig på namn. Okej, vi ger henne namnet... Karin. Alltså, vem heter Karin nu för tiden? Men okej, Karin. Så, Karin sa allt där och var jättesur för att jag hade slängt ut Ella ur min lägenhet. När det inte ens var sant. Och jag bara, okej. Det är inte sant, men whatever. Så jag skrev då till Ella och bara, what the fuck, varför har jag sagt det här till Karin? Hon bara, nej det har jag inte alls sagt, alltså grejen var jag ringde Karin när jag satt där ute och hon misstolkade väl det jag sa. Och liksom så här tyckte synd om mig för att jag fick sitta utanför och jag bara, men jag sa ju inte ens till dig att du skulle gå och sätta dig utanför, det var ditt val. Alltså du sa ja till att jag skulle ha en kille här, du sa ja till allt och du kan inte då bli sur för att du själv går ur min lägenhet. Alltså det finns, alltså för det första jag måste bara säga en grej till. Det finns ett kök där ute, man kan stänga den här dörren. Det kunde hon ha gjort och satt sig i mitt kök, där har jag stolar. Hon kunde sitta där, alltså det var så här, ingen sa att hon skulle gå ut. Så ja, det gjorde mig lite sur men jag tänkte bara okej, whatever. Här kommer den roliga delen av storyn. Okej, så det går 2 dagar, legit 2 dagar. Så 2 dagar efter att den här jävla tjejen har åkt hem. Så är det så här att, så den första helgen som jag var i min lägenhet, jag brukar alltid åka hem. Men den första helgen som jag var här så stannade jag i Karlstad för jag ville... Så här, du vet, alltså bli så här bekväm att bo här. Så det här var typ 2 dagar senare och då var det kanske fredag eller lördag. Och vad tror ni händer? Jo, våran andra gemensamma kompis. Okej, det blir väldigt många gemensamma kompisar nu, men vi kan kalla henne för Nina. Okej, Nina skickar en Snapchat till mig och säger, visste du om att Sebbe och Ella umgås nu?
Jag bara, what the frig menar du med det där? Och hon bara, ja, de är ute och åker epa. Och jag bara... För det första, okej, Sebbe hade ingen epa. För det andra, alltså Karin så här hade knappt några vänner alls. Jag fattade ingenting, jag bara, vem fan har tagit... Alltså varför är de i en epa tillsammans och varför har inte... Ella sagt det här till mig, vad fan är det här? Så jag ser på min Snapchat story, för jag hade inte sett på den, att vår gemensamma kompis från början, vad heter hon? Ida, hon som vi träffade, alltså så här, hon som vi träffades igenom, hon var tillsammans med Sebbe, Ella och en annan kille som också var en sån här tönt som så här, Ella och Ida var vän med. De åkte runt i hans epa då, och hon hade lagt ut en bild på när hon satt, alltså ni vet i en epa så är det två säten. Så han här killen satt och körde. Sebbe satt bredvid Ida och Ella satt på Sebbe. I hans knä alltså. Och alltså hon så här, hon hade lagt ut en bild på storyn när hon liksom tog en bild så här, alltså så här, för hon satt längst ut och så satt de här. Och man kunde liksom se det. Alltså om ni kunde se mig då. Jag skulle önska att jag filmade det, alltså när jag såg den där My Story, jag skojar inte, jag började böla, alltså jag kunde inte kontrollera mina känslor, alltså grejen var, ni förstår nog inte om ni inte har varit så här dökära förut, men jag var så kär i den här jävla killen och han var min första kärlek, den första killen som hade gett mig uppmärksamhet. Vi hade varit tillsammans i över ett år när det här hände, fast vi hade ju dock gjort slut typ några veckor innan då, men jag var ju fortfarande kär i honom och vi hade ju gjort slut innan de blivit tillsammans igen, så jag tänkte ju att allt skulle bli som förr. Och alltså jag hade ju inte brytt mig lika mycket, fast jag hade blivit ledsen om det var någon annan tjej också såklart, men det var min bästa vän, alltså Ella var min bästa vän på den här tiden och hon gick bakom min rygg sådär, alltså boy, alltså jag kan inte ens förklara känslan. Det var som att någon verkligen stack mig med en kniv i ryggen. Men alltså det gjorde verkligen skitont att se. Så jag skrev till Ella och hon dissade mig. Hon öppnade inte ens min Snapchat. Så jag fick panik och ringde henne. Hon svarade inte. Jag försökte ringa mitt ex. Han svarade inte. Ingen av de där personerna svarade. Och alltså på den där sidan jag mådde så sjukt. Alltså jag mådde så dåligt den kvällen att jag ville verkligen dö. Men jag tänkte okej, de kanske bara är vänner. Men jävligt fucking konstigt att ingen av mina kompisar svarar. Alltså Ella och Ida. Vad är det för äckligt? Men grejen var att mitt ex var väldigt populär och väldigt populär bland tjejer i alla fall, för att han, okej, så som ni vet jag bor i lilla Töcksfors och i resten av kommunen, alltså det finns knappt några killar som ser bra ut. Alltså sorry om ni kommer från den kommunen och ni tar åt er nu, men det är bara min opinion och väldigt många andra tjejers opinion också. Alltså det finns knappt killar som ser bra ut där. Det är bara så. Alla är bönder, vilket är inget fel på att vara bonde, det är bara inte min typ och tydligen inte andra tjejers typ heller som bor där. Okej, okay, så det som hände näst var att jag åkte hem från min lägenhet istället för att stanna som jag skulle göra. Jag åkte hem och gråt i min mammas famn. Alltså jag gråt, jag mådde skit. Ingen av dem hörde av sig och jag tänkte okej, okay, jag har inga vänner längre. För att grejen var, jag hade spenderat så jävla mycket tid på hon här Ella att jag hade förlorat kontakten med så många andra vänner. För att hon var den enda jag hade umgåtts med på liksom de senaste två månaderna. Så jag tänkte bara, vad är det här? Så ja, det var så det var. Jag hade inga vänner, jag hade ingen pojkvän, jag var ensam. Eller alltså jag hade vänner men jag hade inte bästa vänner längre. Jag hade blivit så här backstabbad av min bästa vän. Och jag tänkte, okej, bra. Det här var ju kul. Några dagar går och vad händer? Jo, jag åker tillbaka till min lägenhet. Och tänker ingenting mer på det här. Och det är då mina gemensamma kompisar med Ella börjar skicka till mig och säga att Ella lägger ut massa snaps på när hon är med Sebbe hemma hos henne. Och jag bara, alltså jag blev helt så här, what the frig? Liksom varför, alltså de var ensamma hemma hos henne i hennes säng. Och det var så provocerande, alltså jag tror inte någon förstår hur ont det gjorde att se sin bästa vän lägga ut på när hon är med ditt ex som du precis gjort slut med och är helt så här förstörd över. Och alltså ni kommer säkert tänka där hemma att liksom, men du får skylla dig själv som inte
så här, sa att han skulle få en till chans när han var hemma hos dig. Och jag förstår det, men alltså, ni måste tänka på att det var jävligt fult av min bästa vän att göra så här. Alltså så här, jag var inte sur på han för det här, jag var sur på henne. Alltså, han hade all rätt att göra vad han ville, han var singel. Jag är inte sur på han. Men min bästa vän som precis varit hos mig i liksom några dagar i min lägenhet, bara fått vad hon ville, jag betalade cigg åt henne. Alltså vet ni hur dyrt cigg är? Alltså, och hon var en storökare, så det blev liksom flera ciggpaket på de dagarna hon var här. Och jag betalade mat för henne, alltså allt. Jag gjorde allt för den här människan, jag är en sån person. Och det säger jag inte för att liksom sätta mig själv på en sån här högstol och liksom bara, se på mig, jag är världens bästa vän. Men alltså, jag är en jävligt bra vän till dem jag tycker om. De som jag ser som mina vänner försöker jag göra allt för. För att jag tycker att det är så man ska vara i ett vänskap, att man gör allt för varandra. Och det hade hon tydligen inte fattat då, så hon gjorde det där mot mig. Dag för dag gick och det blev bara värre och värre. Hon la ut bilder när han hade gett henne sugmärket. Hon la legit ut bilder på hennes hals bara, på sin story, bara så jag skulle se och bli ledsen. Och jag hade ju såklart inte henne på Snapchat längre, men hon skickade det här till våra gemensamma kompisar och hon la ut på sin story. För att jag vet att hon ville visa det här för mig. Och min teori bakom varför hon gjorde det här mot mig var för att jag tror att hon var avundsjuk på mig och det jag hade. Och liksom, ni vet, alltså what the frig, vart är mitt setting powder? Okej. Laura Mercier bara försvinner. Alltså jag tror att hon var väldigt avundsjuk på mig och det förstår jag. Alltså hon hade det inte så bra, hon hade skilda föräldrar. Hon såg hur bra jag hade det med mina föräldrar och min familj och hon hade inga syskon. Det var så här, alltså förstår ni? Jag tror inte hon mådde bra liksom. Så jag tror att hon ville få mig att må dåligt för att kunna liksom lyfta sig själv och tänka att hon hade det bättre än mig för en gångs skull. Vilket, alltså, jag kan förstå det, men då betyder det bara att hon är sjuk i huvudet liksom. Det jag kan inte förstå är att man gör så, men jag kan förstå att man känner så och vill göra så, men att man faktiskt gör det är så sjukt. Wow, verkligen wow. Då är man helt skräp. Alltså då är man skräp rakt igenom. När jag fick reda på att de umgicks så var jag i min lägenhet. Men jag åkte hem för att jag klarade inte av det. Alltså jag klarade inte av att vara själv när jag såg det här. Så jag åkte hem. Jag försökte faktiskt att ta mitt liv. På grund av att hon la ut det här. Och att ingen av dem svarade mig när jag ringde. Och jag kände att jag inte hade någon i världen att prata med. För att min familj, såklart, jag kunde prata med dem. Men de... alltså förstod mig inte, jag var 16 liksom. Jag var 15-16 och det kändes som, hade man inte vänner och hade man ingen pojkvän, alltså när allt går mot en så är det dags att ge upp. Så jag gjorde ett självmordsförsök på den här tiden och jag failade, som tur var. Jag gillar inte så mycket att prata om det för att jag så här, alltså det känns som att varje gång någon nämner någonting om självskadning och självmord och sånt så är det för uppmärksamhet, vilket jag vill inte alls att folk ska tro att jag försöker säga att oh my god, jag försökte ta mitt liv för att, alltså, det var inte för att ha uppmärksamhet alls och det vill jag inte föra nu heller. Det var länge sedan det hände och jag har liksom förträngt det, men det var någonting som hände och det är en del av mitt liv och jag mådde verkligen så himla dåligt. Då därför jag gjorde det, jag ville inte leva, jag såg ingen mening. Kärleken av mitt liv ville inte ha mig, han svarade inte och min bästa vän hade gått bakom min rygg och... ja, det kändes som liksom kärleken av mitt liv ville hellre ha min bästa vän än mig. Och det kändes hemskt. Det som hände efter allt det här med att perioden de hållde på, som var kanske en eller två veckors tid, så hörde mitt ex av sig då, alltså Sebbe, och ville träffa mig. Och det ville jag såklart också, för att jag, alltså han hade inte gjort något fel. Jag hade varit med killar, han hade varit med henne. Liksom så här, om man tänker bort från att hon var min bästa vän så var det ju bara en tjej han hade varit med. Ja, så vi bestämde oss för att träffas igen. Och då berättade han att de aldrig hade legat eller gjort någonting sånt, så det lättade ju lite för mig. Han sa, förresten om du kollar eller du vet vem du är, han sa att han inte kunde få upp den med dig för att du inte var snygg nog. Så ta åt dig, du är riktigt jävla äcklig på insidan och utsidan. Whoops, jag hatar dig så mycket. Eller så grejen är, jag hatar ingen nu idag för det som har hänt mig tidigare i mitt liv. Jag bara så här, jag tycker det är skräp. Alltså jag tycker människor är så skräp. Och jag tror det är därför jag har blivit så isolerande. Alltså så här, jag isolerar mig från andra människor. Speciellt här i Sverige. Alltså i USA hade jag inget problem med det. För att, jag vet inte, alltså alla människor där verkade så äkta. Men här, eftersom så många svenskar har gått bakom min rygg, så har det bara blivit så här i mitt huvud att jag automatiskt så här... inte vill prata med dem. Jag vet inte, alltså det är jättedumt, men så är det.
Jag är rädd för att bli sårad av folk för att jag har gått igenom massa sånt här skit. Så det var egentligen det som hände. Det hände några grejer som jag inte kan nämna på YouTube för att jag vill inte att det här ska... Jag vill inte att någon ska fatta vem det här är. För att då kan I get in trouble. Det som jag vill att ni ska ta ut från den här storytimen är att även din bästa vän kan liksom göra såna här grejer mot dig. Du vet aldrig med folk. Alltså de kan switch up så liksom. Så... Det var väl dagens storytime. Alltså varje gång som jag gör en storytime så slutar min storytime alltid på det här, vid det här läget att jag gör mina ögonbryn. Alltså, what the frig, jag kan inte avsluta en video ser ut så här. Så, okej, okay, jag är tillbaka och har gjort mitt smink och satt i mina örhängen. Jag hoppas att ni gillar min storytime. Alltså, jag känner att mina storytimes är lite confusing, men det är för att några av mina storytimes är ganska gamla och det är därför det blir svårt att komma ihåg i detalj vad som hände. Och sen så kan man inte ta med för mycket heller på YouTube för att då kan man hamna i rätten. Så det vill man ju inte. Och sen så är det även så att... jag vet inte, alltså det är tufft för mig att prata om vissa storytimes för att det är saker som sårat mig. Eller saker som bara är så här lite pinsamma. Och jag hoppas att ni förstår det, att det kanske blir lite så här, ja, lite stökigt i videon då. Men jag hoppas att ni gillar den här videon ändå och om ni gjorde det, ge den en like så gör jag fler storytimes för att jag kommer inte göra storytimes om jag inte får likes på dem. Så ni måste likea dem för att få mer. Men som sagt, hoppas ni gillar videon. Vi ses i nästa. Hej då. I'd fall in love too fast. I'd fall in love.